We're back! Hej! Vi har saknat så mycket att vara en del av kanalen så vi är tillbaka. Dock vi är gästspelande. Ja, dock har det inte kommit några nya barn ska tilläggas. Och det är inte några nya på väg heller. Men vi är ändå tillbaka. Och det är fortfarande ingen av oss som är gravid. Men det är så härligt att vara en del av den här kanalen och communityt runt däromkring. Och idag är vi tillbaka med en stor, spännande, innovativ nyhet. Nämligen en hybridblöja. Men vad är det då? Ja, det kan man undra. Det ska jag visa er. Så här är det. Att Libro är i färd med att lansera en helt ny hybridblöja. Som är mycket, mycket mer miljövänlig än en vanlig blöja. Och som alltså lämnar ett mycket mindre klimatavtryck än vanliga blöjor. Och det jag håller i min hand är alltså prototypen just nu. Och ja, det ska vi se vad det här är för någonting. Så här är det. Det här ser ut som en vanlig blöja. Vad lite, nästan som en typ binda. Ja, nästan som en binda. Och den här ska fästas inne i en liten, ja det ser ut som en liten byxa eller som en liten trosa. Och det är väldigt, väldigt enkelt. Man öppnar den med två cardboardband, som blöjor kan vara. Och sen så fäster man själva den här inne i den. Då är det väldigt enkelt så här, det sitter cardboard inuti. Du tar den här delen som är utmärkt med en pil, sätter fast den så, både fram och du gör likadant även här bak. Och när du har gjort det, då har du alltså skapat en helt vanlig blöja, men den är liksom mycket mer hållbar för att du behöver liksom inte skapa en helt ny blöja, utan du bara den här innandelen du byter ut. Mm. Och den är jättemjuk och smidig för barnet. Så ja, jag ska visa hur den färdiga ser ut. Då är det alltså så här. Och den är jättesmidig precis som Johan säger. Den är mjuk och följsam. Och den känns väldigt behaglig. Nu har inte jag testat av på med den. Men den är otroligt liksom lätt i sin konsistens. Den är mjuk i sin passform. Och sen så när man är klar med blöjan, för det blir man ju till slut, så öppnar man med cardboardbandet. Så och så. Ja, titta vad som är i. Ja, okej, den måste slängas. Då tar du loss den, viker ihop den, slänger bara innandelen, sätter i en ny precis som jag visade alldeles nyss. Mm. Jättesmidigt. Och såklart, både bra för barnet men också för vår miljö. Och nu så behöver vi er hjälp. För det här är nämligen en prototyp. Så nu söker alltså Libro blöjtestare. Mm. Så ni föräldrar som har barn som väger någonstans mellan 7 och 11 kilo kan vara med och hjälpa till och ta fram den här blöjan så den blir så bra som möjligt. Tänk vad häftigt för kommande generationer så kan ni säga att det var vi som var med och tog fram Libros nya hybridblöja. Alltså det är så häftigt. Jag är så glad att vi har blivit tillfrågade att vara en del av det här. Och nu har ni också chansen att göra det här tillsammans med oss och Libro. Mm. Så att klicka in på Libro. Kolla om just ni, först och främst så måste ni veta att ert barn är mellan 7 och 11 kilo. Och sen så kan ni då ansöka om att vara en del av den här spännande resan. Ja, vi är i alla fall supertaggade. Ja, det hör ni till och med. Det är lilla Astrid i vår familj som ska bli blöjtestare. Hon vet inte om det. Vi ska introducera henne för det när hon vaknar imorgon. För hon har gått lagt sig nu. Men jag tror att hon kommer tycka att det är så härligt. Hon är ju i precis rätt storlek för det här uppdraget. Mm. Ja. Så kolla in på Libro. Ansök om ni passar in i det här. Och sen så håller vi tummarna för att just ni blir antagna. En annan sak som vi vill prata om, det är ju vårt stundande bröllop. Alltså är det 2 månader kvar? Ja, det är lite drygt 2 månader kvar. 2,5 faktiskt. 2019, den 14 juni så friade Johan till mig. Lite visste vi då om att det var en stor och omfattande pandemi som skulle liksom sätta käppar i hjulet för oss 5 gånger. Mm. Nej, men vi fick byta datum flera gånger för vi kunde inte genomföra med de olika restriktioner som var hela tiden mellan 2020 och fram tills alldeles nyss. Mm. Och nu är det då äntligen dags för oss i maj att få gifta oss och vi bad er via Instagram om tips och tricks som man kan ha användning för nu när vi ska planera de sista detaljerna för vårt bröllop. Och vi bad er skicka in olika saker som ni kanske själva har upplevt på eget bröllop eller som gäster på någon annans bröllop. Och det vi är intresserade av det är att undvika att gå i de här klassiska fällorna samtidigt som att vi också vill ge våra gäster en fantastisk upplevelse på just vårt bröllop. Så Johan, du ska få äran att läsa upp lite tips och så ska vi kommentera dem tillsammans. Och har ni någonting ni vill säga, då vet ni hur ni gör. Då kommenterar ni här nere i beskrivningen och så startar vi igång en diskussion där. Ja, då ska vi se. Låt alla blåsa såpbubblor mot er istället för att kasta ris när ni kommer ut från viksen.
Vi kommer inte ha något kyrkbröllop. Det kommer vara ett borgerligt bröllop på ett slott. Så det kommer inte bli den här klassiska komma ut ur kyrkan, tada, grejen. Så nej. Jag tror att vi kommer inte ha någonting sånt. Och dessutom är det här ett anrikt slott. Så att jag tror inte de tillåter såpbubblor där inne. Jag kan tänka mig att de här fläckarna går väl aldrig bort från mattorna. Men det var en jättekul idé. Och det är mycket roligare än de här risgrynen som ändå fastnar över. Jag har också hört att ris inte heller bra för fåglarna om de... Nej, jag förutsätter att någon städar väl ändå upp dem där. Nej, det vet man inte. Okay. Men mycket bra tips. Ja, det var jättebra och roligt. Men var då uppmärksamma på att de här såpbubblorna lämnar fläckar även på fina kläder. Mm. Ta bröllopskorten före vigseln. Lättare att känna sig fräsch och snygg då. Och vet ni vad? Exakt det hade vi faktiskt tänkt. Ja, det har vi. Och det har två anledningar. Dels av den anledningen, men också för att barnen ska ju vara med på de officiella bilderna. Mm. Och ni kan ju tänka er då, Astrid 1 år, Miriam 4,5. Vi får se hur länge de orkar. Men en vigsel kan ju trötta ut den bästa. Och därför så tar vi bilderna innan. För att vi också ska vara hela och rena alla fyra. Hyr in en fotograf under själva vigseln. När ceremonin är klar, låt gästerna ta kort först då. Mm. Det är många som har sagt det, att vi ska försöka be våra gäster att inte titta på vigseln genom linsen i en kamera, utan att de bilderna tas bara av den inhyrda fotografen, och att gästerna ska liksom låta sin telefon ligga i väska, ficka och så vidare, för att annars förlorar man liksom känslan i den där stunden. Det finns massor med tillfällen längre fram under dagen att ta bilder med egen telefon eller kamera, så att låt vigseln vara liksom fri från det. En som vill tipsa om att man ska ha små påsar med lite godsaker till barnen som de kan pilla med under middagen. Nu kommer inte Miriam och Astrid vara med på middagen, utan vi har ett barnfritt bröllop. Ja. Men de kommer vara med på själva vigseln och förmiddagen och sådär. Så att det är ändå ett väldigt bra tips. Jag tänker att då kanske det är något extra gott i påsarna som de kan ha om de skulle bli lite rastlösa. Ja, jag tror att det där är nog någonting som man verkligen ska tänka igenom kring. Ett, ska vi ha barn? Två, hur ska vi göra med barn? För man kan inte förvänta sig att barn ska liksom orka en hel dag eller ens en Nej. Hel vigselceremoni. Här är faktiskt en väldigt ett intressant tips som du och jag har diskuterat. Uh-huh. En som skriver, placera folk så att de har kul tillsammans. Vi propsade på att mixa sällskap, blev ok, .. Mm. Och jag är verkligen för att man alltså placerar folk med bredvid varandra, som man vet att de tycker om varandra, att de har kul tillsammans, att de känner varandra. Och John har varit inne lite mer på att det är väl kul att sätta folk bredvid varandra som de måste lära känna. Mm. Men det kan bli så alltså stelt och så fel. Och jag själv är en sån person att om jag skulle sitta bredvid någon som jag absolut inte känner, och den personen kanske inte heller anstränger sig jättemycket för att ha en jättetrevlig kväll eller lära känna mig, så känns det lite som att halva kvällen blir lite förstörd. Då hade jag mycket hellre suttit bredvid någon god vän som jag vet att jag kanske inte träffar jätteofta, men som jag verkligen kommer ha kul med den kvällen. Men det där är ju våran uppgift när vi gör bordsplaceringen, att se till att det blir bra. Jag tycker att det är jättekul om man mixar och matchar och hejvilt, så att liksom, ja, jag hamnar med någon jag inte alls är visst ens existerade innan. Alltså, det är min mage. Men det är också vår uppgift att se till att det finns bra samtalsämnen. Vi har ju pratat lite om att ha kanske olika aktiviteter eller lappar som triggar igång samtal. Även den mest trötta och tråkiga bröllopsgästen, ja, för de finns ju även på vårat bröllop, så kommer de inte komma undan. Det ska vi se till. Ett bra tips här som vi också har diskuterat, att försöka att prata med typ alla gäster under dagen. Mingla, det är det bästa jag gjorde. Och där har vi faktiskt fått ett annat tips, för att vid honnörsbordet där vi ska sitta så tänkte vi ha en liten bänk framför, så att även de som inte sitter liksom nära oss kan komma fram under middagen, slå sig ner på bänken och växla några ord tillsammans med oss. Och sen så när man är klar efter 5-10 minuter så kan en annan person komma fram. Så då, på så sätt så får vi ändå prata lite med alla gäster även under middagen. Mm. Så ett mycket bra tips. Det har vi fått tips om. Mm. Och det tror vi kommer bli ett lyckat koncept. Glöm inte hindersprövningen. Nej, det sa faktiskt våran bröllopskoordinator till oss senast igår. Ja. Så sa hon så här, det här tycker alla är så jobbigt när man tar upp, men jag måste ändå säga det. Hindersprövning. Och för er som då tänker, vad är det? Det betyder då att man prövar om det finns hinder för att vigseln eller ceremonin eller äktenskapet ska kunna äga rum. Och det behöver man då till exempel så att man kollar att man inte är närstående till varandra, att man inte är släkt med varandra och inte någon i paret redan är gift sedan tidigare. Alltså då utan att ha skilt sig, utan att fortfarande är gift med någon annan. Och det kommer vi självklart... Nej. Det kommer vi självklart se till att det är utrett och klart i god tid innan vigseln.
viktigaste. Fokusera på era drömmar och era önskningar, inte andras förväntningar. Nej, men vi vill ändå att alla som är bjudna ska ha en trevlig kväll, och vi vill väldigt gärna förmedla ett glatt och stämningsfullt bröllop. Vi vill att det ska kännas som att man kan se tillbaka på det här om 5, 10, 15 och 50 år kanske och tycka att vi hade så roligt tillsammans. Mm. Ett tips hade ju varit om alla gäster fick en karta över borden med namn, relation till brudparet. Mm. Vi har varit inne lite på det där också, att det ska finnas någon typ av karta eller beskrivning eller presentation av gästerna för dem då till exempel som inte har en aning om vem är det jag sitter bredvid eller vem sitter där borta eller nu ska den hålla tal, vem var det där nu igen, ska man gå tillbaka till kartan. Vi ska se lite exakt hur vi ska göra detta. Vi har planerat med våra bröllopskoordinator att hon kommer troligtvis komma till slottet tillsammans med oss några veckor innan för att gå igenom de här sista detaljerna. När vi redan är klara med meny och liksom hur dukningen ska se ut och vem som ska sitta var, då ska vi liksom rama in hela middagen. Och där kan också våra toastmadams Jessica och Angelica vara med och liksom, ja, komma med bra input. Angelica har varit gift tidigare, så hon vet ju, och jag tror Jessica har säkert varit på 103 bröllop utan att bli gift själv. Så jag kan tänka mig att de har bra tips på hur vi skulle kunna göra det här. Här har din mamma skickat in ett tips. Ja, hon har också gift sig en gång. Att vi ska säga ja till varandra. Ja, det var ju ett bra tips. Ja, det är ett tips. Och jag tror att hon vill också undvika den här skammen om det skulle vara någon som säger nej. Och vi har även fått ett tips. Välj världens bästa vigselförrättare. Och det tipset kommer ifrån vår vigselförrättare. Ah! hon kanske känner någon som vi kan ta. Ja, eller hur? Någon frågar, när kommer min inbjudan? Ja, inbjudningarna har ju gått ut, så har ni inte fått någon i brevlådan, då är det tyvärr antagligen så att den har kommit bort i posten. Mm. Alla gäster får skicka in sin favoritmusik. Det hade tror jag min bror på sitt bröllop, och det var väldigt uppskattat, för då hade de en DJ som var alltså väldigt så open, det vill säga hade liksom en öppen lista. Ända fram tills typ en vecka innan så kunde man fida in med den typen av musik man tyckte. Men det var faktiskt bra, för om alla hade skickat in, vi säger fem låtar var, så har vi för första en bra playlist, och då blir man säkert också lite mer taggad när man hör sin låt. Mm. Ja. Mycket bra tips! Sen så kommer vi också ha lite uppträde, vi kommer ju ha lite sång, så det kommer också finnas en mikrofon för den som vill, vågar och kan ta några toner. Sen nästan alla här, de sista, är att filma. Vi trodde att det räckte bara med fotograf, vi ångrar oss så. Så det verkar vara ett väldigt hett tips, att vi måste ha någon som filmar, det har vi inte. Vi har pratat om det, för vi har två fotografer, en av fotograferna har ju också en filmare som han jobbar med. Vi har pratat om att ha det, samtidigt som att vi har valt att ha två fotografer som har fått två olika roller. Och sen har vi också våra toastmadam som vi kommer ge våra egna telefoner till, så de kommer uppdateras att det kommer någonting från oss också under dagen. Det kommer säkert vara någon livesändning under en kortare stund, det kommer nog komma väldigt väldigt mycket. Och i och med att vi också är aktiva i sociala medier själva, så kommer det knappast vara ett bröllop som ingen har filmat och ingen har fotat. Nej. Men det är ändå bra, för att jag tror att många tänker när man gifter sig att vi måste ha någon duktig fotograf och ta fina bilder. Men det är ju klart att det är väldigt kul att kanske filma lite när man gör sig i ordning, sen själva liksom vigseln och sen lite från festen och sen kanske klippa ihop det till en film som kanske bara blir 4-5 minuter lång. Det behöver inte vara så mycket mer än så. Jag gjorde ju faktiskt en film på din systers bröllop. Den blev väldigt uppskattad. Jag tittade faktiskt själv på den här om dagen. Mm. 15 minuter blev den, och jag valde att göra, precis som du sa, tre delar. Jag valde att ha förberedelser, alltså det vill säga när vi alla gjorde oss i ordning, när vi åkte i taxin fram till platsen där de skulle gifta sig. Sen från själva vigseln, och då fejdade jag ut musiken som man ändå hörde när de sa ja till varandra. Och sen från middagen, och sen lite efteråt. Det är kul. Så, ja, men så att det ändå blev... Det går jättebra. Så att en fin inramning av deras dag, och det tycker jag är kul att kunna titta tillbaka på. Och nu kommer inte jag ta på mig det uppdraget på vårt eget bröllop, men det var ändå roligt att det var så uppskattat. Mm, absolut. Nej, men det var de flesta frågorna som vi hade fått in. Mycket, mycket bra tips. Nu är det dags för dig och mig att prata om vår bröllopskoordinator och slottet. Exakt. Och bara sy ihop det där sista.
Och det är ju så mycket att tänka på, och det är så mycket som jag absolut inte hade en aning om att man skulle tänka på. Så att det här är någonting som vi verkligen ska ta tag i. Mm. Men nu ska jag ta tag i min dotter som är klar på toaletten. Ja. Och så roligt att vara tillbaka igen, och vi kanske ses igen. Ha det så bra! Hej då! Hej då!